vara tillbaka här i T3 Center. Ja, ja, men det känns jättekul. Det är ju min hemmaplan så att säga. Så att, ja, väldigt roligt. Ja. Hur gick dialogen? Hur kommer det sig att du hamnade i Björklöven igen? Ja, vi har väl haft en dialog här under någon vecka och där de har velat ha mig. Och sen så är det klart att då, det är smickrande och få chansen att komma hem och spela resten av säsongen här. Så att, ja, det känns bara bra. Och du är spelklar tills ikväll? Ja, jag ska vara med ikväll. Jajamän. Kan du berätta lite mer om vad du tror att din roll i Björklöven kommer vara? Du kan spela både back och center. Var kommer du användas? Ja, precis. Det är väl lite därför de har tagit hit mig också. För att jag kan användas på olika positioner och ge liksom coacherna lite mer alternativ på så sätt. Så att, men ikväll är det tänkt att jag ska spela center i alla fall. Kul. Men du... Vad känner du egentligen att ett derbymöte mot Modo kan betyda för dig? Att det blir första matchen på något sätt, att det är en het stämning och så vidare. Att det kan vara ganska kul att komma in i ett sånt läge också. Ja, men verkligen. Det är en fantastisk match att få vara med om. Och liksom, alla grabbarna pratar ju om den atmosfär som har varit i de tidigare matcherna. Så att det är ju, menar, som hockeyspelare att få uppleva den typen av match är fantastiskt. Så att det, och liksom det är viktiga poäng på spel och förmodligen väldigt mycket folk på matchen. Så att det här ska bli väldigt roligt såklart. Mm. Jag tror att du kom till Umeå igår, va? Eller hur var det? Precis, ja, det gjorde jag. Så att, ja. Men kan du förklara lite om åren i Danmark? Vad har du lärt dig där? Och för att jämföra lite med hockeyallsvenskan, om det är ganska lite eller om det skiljer ganska mycket i nivå. Ja, men det skiljer väl ganska mycket själva spelet, tror jag. Sen tycker jag att danska ligan har utvecklats ganska mycket under de här 3 åren och jag tycker den håller en ganska god standard. Men den är inte alls lika jämn som allsvenskan är, och lagen, det handlar ju mer om några få spetsspelare där. Här är det ju mer att lagen har mer bredd och att man har liksom ett helt annat djup i laguppställningen, så det är en skillnad, att det är jämnare. Har du hunnit titta någonting på hockeyallsvenskan när du varit i Danmark? Jo, det har jag väl gjort. Jag har försökt kolla lite Löven-matcher och sådär. Man försöker följa med och så. Så att, jag har ju ändå följt allsvenskan. Det har jag ju, som man har hyfsat koll. Sen har jag ju spelat allsvenskan förut också. Så att. Baserat på de matcherna, vad tänker du att ni måste fokusera lite extra på för att liksom ta de här 3 viktiga poängen? Ja, men jag tycker alltid att man ska börja med att fokusera på sig själv liksom, och sen såklart att man ibland måste anpassa vissa saker efter motståndet, men jag tror det viktigaste är liksom att vi håller oss till vårat, och man vill ju alltid spela en solid defensiv och sen försöka producera och vara effektiva framåt, så att, men att vi fokuserar liksom på det vi ska göra, det vi kan påverka, och sen få motståndarna anpassa sig efter oss. Vi har pratat i sändningen om klubbhjärta och hur viktigt det är egentligen. Kan du försöka förklara, du har ju klubbhjärta såklart för Björklund har ju varit tidigare och så att, hur viktigt tror du det är att en spelare har klubbhjärta och varit i en förening tidigare? Ja, jag tror det är ganska viktigt ändå att det finns någon eller några liksom i omklädningsrummet som kan sätta en kultur liksom då, vad det är som gäller liksom i gruppen och i klubben och så. Det tror jag är ganska viktigt att man har några liksom som man kan hänga upp de där grejerna på, så att, det ska nog inte underskattas. Under de här dagarna du har varit här, eller dagen, har du fått något intryck av Joakim Fagervall och spelargruppen? Kan du försöka förklara lite om den stämningen i omklädningsrummet och Joakim? Ja, det har väl mest varit fokus på matchen imorgon och alla ser fram emot den. De flesta har ju spelat de här 3 tidigare matcherna och alla säger ju att det var väldigt roliga matcher. Så att, jag tycker att det finns en spänd förväntan där på truppen. Liksom. Det ser man ju, många är sugna på att få. Ja, sen har också revancherat sig efter förlusten mot hästen också, så att det verkar finnas ett stort spelsug att få åka ner till Övik och spela en rolig match. Jag tycker verkligen man känner. Mm. Jag känner mig ganska nöjd. Ja, men jag med. Och då får du ha det så himla kul på. Ja, det är väldigt roligt. Ja, tack, så ska vi bolla över.